Tjena, här är Timmy Karl Bertilsson, 1995, just precis. Gör min egen YouTube-vlogg-kanal 2024, just det. Nu ska jag göra fredagsmusik nu, ja. Nu är jag här min bästa idol-mellolåt. Hörni, ja. Nu blir det låt fem. Låt fem heter När änglarna går hem. Just det, det ska jag säga idag. Just det. Att jag har min bästa favoritidolartist som heter Martin Stenmarck. Just det. Nu ska jag fortsätta om på Spotify spellista. Just det. Det är våra gillade låtarlista. Det ska jag köra. Det ska jag fortsätta om det. Och YouTube med spellistor också. Det är bra. Nu ska jag säga om det här gamla året som körde han i gamla år nu. Ja. Nu blir det gamla år nu. 120 under 14. Det är 20 år sedan. Sedan, så. Jag var artist, var det om länge sedan var det så. Just nu är jag det nu, artist nu. Ja, det är bra. Nu har jag lovat med sig, flickvän, hon, nu har jag lovat med sig, flickvän, Karin, hon vill ringdagen med mig hela tiden, som har lovade, just det, och ikväll och grupp 1 också. Det är jättebra. Precis som med lillebror Nils också. Det är bra. Nu kör vi om den här låten. Mellanlåten nu. Ja. Den sista låten. Då måste jag köra igen också. Ja. Sen kommer jag vlogga. Då är lördag, söndag ska jag vlogga om det. Det är bra. Nu kör vi om här låten. Jag har ännu en gång stått längst ut på en kant. När jag ska hoppa stannar tiden. Och filmen spelas upp igen. Men den stannar på samma bild. Hör hjärtat börjar slå där inne igen. Känns som jag glömt för länge sedan. Det jag såg var ögonen som till slut sa sanningen. Och någonting händer. Det bara brinner inom mig. När änglarna går hem. Jag trodde att vi två kanske
Kommer bara kungen, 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 kommer bara kungen,